Hej och välkomna ska det vara till en helt ny video på min kanal. Idag åt folk så håller vi på att göra klart. Vi gör klart lite challenges. Vi har så sjukt mycket challenges uppsamlat. En utav dem är Deadpool, den senaste Deadpool-challengen för mig. Och det är att visit, heter det, besöka olika färger på broarna. Och nu, detta, ja precis, nu tog jag den sista, ja. Nice. Vad har vi mer för någonting här i närheten då? Vi har här, Weeping Woods, rätt till höger. Okej. Vi ska käka svampar i Weeping Woods. Det låter konstigare än vad det egentligen är. Här har vi dem. Foraged items. Noise. Hur många ska vi käka? 10 stycken va? Jajamän. Hitta en kista 10 sekunder efter man har landat från bussen. Jaha, då får vi göra den nästa gång vi hoppar ner. Vi har gjort 9 av 10 där, verkar det som. Ja, ska vi tömma den här sugan på lite trä då? Känns ju som att det behövs, annars dör jag bara. Jag har en förmåga att dö i fighter för att jag har för att jag inte bygger gott folk. Så har det varit nu i flera år. Kan man ju tänka sig varför jag inte lär mig någon gång. Nej, det bara är så. Jag lär mig uppenbarligen inte. Ska vi ta upp en famas kanske? Utifallat. Vi behöver några svampar till. Jag såg några där. Men jag tänker att vi tar svamparna när vi springer inåt här. Hoppas att vi får 10 stycken innan vi dör. Här är det några svampar också. Nice. Kan ju hända att vi dör rätt mycket i den här videon. Eller så kanske vi inte dör någonting. Vi får se. Det är en challenge-video, gott folk. Nu har inte jag räknat hur många vi har tagit. Var det en hagel eller så där borta? Jag springer och kollar. Nej, det var en famas till. Okej. Okay. Vi tar den. Den var grön i alla fall. Har det landat folk här inne? Högst oklart, va? Jag tror det. Annars hade det inte legat tomma. Ja, här har varit en öppen dörr här. Vi skiter i det. Vi gör klart våran challenge istället. Åh gud. Jag kommer inte upp. Vad hade vi? En eller två svampar kvar, va? Någonting sånt där. Where are the mushrooms? Det är roligare ifall jag överlever lite längre faktiskt. Så att jag inte dör med en gång i varje video. Jag brukar ju i och för sig sällan lägga ut sådana videos där jag dör så snabbt. Men här har vi en kista, gott folk. Och där har vi lite svampar. Jag tänker att jag tar de här svamparna. Jag tar de här svamparna först. Ajajaj, vad är det en massa tomtar där för? Vad är det som låter? Oj! Vad? For the gnomes? Vad i hela fridens namn? Hur ju... Okej. Ja. Good times. Vi ska till det här huset alldeles strax. Jag såg att det var en sån där time limit grej där inne också. Nej, nej, den försvann. Okej. Okay. Jag skulle tatta mig en gång. Vad dum jag är. Ah, jag skiter samma. Shit the same. Är jag klar med förresten? Är jag klar med? Den där. Äta svampar grejen eller? Är det någonting här nere?
Ja, det var det bara med. Coolt. Ja, det har faktiskt ingen aning om. Åh, tack. Vad är det med ballongerna egentligen? Ja. The Ted Offensive Plans found. Är det de här? Nej. Jaha, vi hittar nog plans, gott folk. Nej, kolla här! Oh my god, det är Nalle Puh-gänget. Vad är det här för någonting? Vänta nu. Är det här något hemligt? Är det här något? Borde jag veta om detta? Honun. Honing. Här någonstans. Nej. Vart är det där? Ja, det är väldigt svårt att se. Här kanske. Är det där jag är? Nej, jag vet inte fan. Nej, det är det inte. Här är en gnom. Hej, hej. Här är det ju massa honung ju. Weird. Ska vi gå dit eller? Ska vi gå dit på kartan? Jag vet inte om det var där dock. Men vi kan ju se. Ja, vi går dit då. Det är 300 meter typ. Oh, hallå. Nej, men vänta nu. Har det dött någon här? Nej, vänta nu. Det var en kista där uppe va? Ja, det måste ha varit en kista där uppe. Det var nog en kista där uppe. Det var den som jag hörde förut. Eller var det inte det? I think so. Jag har inte sett en enda spelare i alla fall. Så det är ju alltid något. Här då, gott folk. Här ska vi skjuta iväg den här gnomen också, kanske. Aim telescope. Ja. For the gnomes. It's a gnome. Undrar om alla gnomarna är i skogen där. Förmodligen. Här har varit buildfight deluxe. Buildfight deluxe. Är den där honungstvisten där fattar jag inte riktigt. Men skitsamma. Men det är väl någonting jag kommer att fatta det så småningom. Eller så har ni redan skrivit det här i kommentarsfältet säkert. Här gott folk. Ska vi fiska kanske? Nej, det fanns inte en enda fiske. Vi ska faktiskt göra så. Får jag en harpungan här så ska jag ta med den. Det fick jag inte. Goddammit. Jag funderar på om jag ska ta med ett fiskespö istället. För jag får en challenge är fiska. Och det här är ju trots allt en challenge-dag. Så jag gör klart alla challenges. Jag tror jag gör det. Jag tar med mig fiskespö istället för healingen. Jättedumt kan ni tycka att det är. Jag håller med. Men jag måste för jag ska göra challenges. Om jag hittar det till fiskepöl dock. Med fisk i sig, tack. Där uppe har vi en coin. XP coin. Där uppe har vi en spelare. Hade vi en spelare? Den försvann. Det är okej. Okay. Collect green explosions. En av 12. Det brukar alltid stå en av en. Vad har de gjort? Där har vi en launchpad. Jag gissar på att den här spelaren gick hitåt, eller? In i det här huset här. Eller tror vi att... Gick han in i cirkeln kanske? Mm. Högst oklart. Gud vad lugnt. Det är 16 pers kvar. Vi har inte ens, du vet. Det är nästan lite konstigt, är inte det? Det här var ett skott. Då är det någon här inne i stan säkert. Salty Springs, ja. Jag fick de här backblingen här förut och Deadpool katanasarna. Det var rätt fet faktiskt. They are pretty cool, I must say. Ja, men var det livet gott? Wow.
Jag är i cirkeln i alla fall. 12 pers kvar. Let's do this. Det kan ju bli en vinst som ett annat. Ska detta bli en challenge-video och en vinst-video i samma? The amount of clickbait man kan ha då. I think not. Nej, jag tror faktiskt inte att det blir någon vinst idag. Eller ja, inte nu i alla fall. Inte den här matchen. Det är alldeles för mycket proffsspelare som är ute och spelar nu. Det är ju så med det här spelet hos folk. Det är bara bra folk kvar. Jag möter aldrig någon dålig längre, känns det som. Det är alltid någon som är byggare Bob Babi. För det är ingen som att... Här har vi den! Tack! Vad nice! Och där har vi en fiskepöl och en grön coin. Jag säger då det. Det blir inte bättre än så här. Tackar, tackar. Ooh. Vi tar bara... Nej, det ska vi inte. We don't even like the burst, do we? No, we don't. Då får vi hoppas att vi får ett vapen här i. Det fick vi inte. Nej, fick vi inte. Shit! Grejen är att vi ska fånga upp ett vapen ur en sån här fiskepöl med ett fiskespö eller en fiskeharpon. Och där var det en till sån rackare. Alltså, de där fiskarna är ju nice att hila med, du vet. Men... Det är inte det jag är ute efter just nu. Oj, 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 kolla där på då. Oj, de har bildfightat på två ställen. Herregud. Där har vi en till pool. Nice, nice. Ja, men snälla, kan jag inte bara få det? Buildfight deluxe på två ställen. Meanwhile, sweepet ner i vattnet och letar efter vapen i en fiskepöl. Inte för att jag behöver det, men... Och där har vi någon. Inte för att jag behöver det, men... Jag vill gärna göra klart en challenge, du vet. Åh, oh, en grön! Tack! Åh oh, nej, nu glömde jag ta den andra! Åh oh, nej! Nej, skit också. Var tog alla hans vapen? Här. Finns det någon till fiskepöl här, eller? Jag har 6 skott kvar. Där har vi en. Där har vi en. Oh, här är en till. Yay! Got it! Catch weapon from fishing spots. Puh. Inte du jag. Jag tar faktiskt med dem. Bra. Jag kan säga att det där var lite inte riktigt planerat om man säger så. Åh, oh, nu skulle jag behöva den där stora potionen där nere. Jag tror jag får hämta den alltså. Herregud. Vi skulle ju kunna ta den i och för sig. Tror vi att det finns en hearing där i? Vi jobbar på det. Bra. Oh ja! Här! En healing. Noise!
skulle behöva bandage eller någonting. Jag är mer eller mindre two-shotad där alltså. Mer eller mindre two-shotad. Gör så här gott folk. Om det här funkar. Om vi hinner detta. Så är det här next level va? Nej. Vet, när jag väl behöver... När jag väl behöver fish så vill jag gärna ha fish, du vet. Där. Tack. Nej. Ja. Det var inte det jag behövde, men okej. Oh! Vad är det här? Nu har jag healing i alla fall. Step up mig. Tack. Frågan är om vi ska ta... gör så här. Oh, bra! Ja, här kommer han, vet du. Kolla. Hej då! Det var lite roligt ändå. Hade jag kunnat fått en peekaboo på han där så hade det varit lite ball faktiskt. Bra! Vad fan var det där om, du vet? Fan, träffar han mig där? Vart var han ens, du vet? Det var bara bad times det där. Kan han ta den nu? Ursäkta, men vad träffade den? Ner! Ner! Jag vill inte dö här. Tack. Det var i och för sig en sån rackare. Den hinner vi inte ta nu. Jag hinner inte ta den ändå. Goddammit. Reperskar. Undrar om han där uppe överlevde. Ja, det gjorde han. Han överlevde där. Och där har vi dig. Coolt. Ja, oh, det skulle varit nice att ha en liten... sniper nu faktiskt. Han vad han träffade mig där uppe. Det var lite irriterande faktiskt. Nej, det var inte bara lite irriterande. Det var sjukt irriterande. Jag har 300 metall kvar. Vem var det som dödade vem nu då? Åh, kolla sugkroppen! Jag visar på att hon ska ta ner den. Hämta den, eller?
Gott folk, jag förtjänade den vinsten av den enkla anledningen att jag visste precis vad hon skulle göra. Oj nej, det var fel, det var fel. Sorry. Jag visste att hon skulle hoppa ner och hämta sugkoppen där. Åh, vi fick gjort massa challenges. Nej, vänta nu, massa challenges. For items, Weeping Woods. Det står bara 4 av 10 där. Vi käkade ju lätt 10 svampar. Men alla var kanske inte i woodsen då. Ah, det var illa. Jag trodde vi gjorde klart den. Ah, ja, skitsak samma. Jag trodde vi gjorde massa challenges. Det verkar som att vi gjorde bara en completad. Ah, vi vann. Vi gjorde completade challenges och vi vann i alla fall. Gott folk, glöm inte att lämna en fet tumme upp. Kommentera, prenumerera nu så ni inte missar nästa video. Så ses vi helt enkelt där. Ha det bra! Hej då!